Matteus evangeliet, del 1. Om Matteus evangeliet. Matteus är det första evangeliet och en fin länk mellan gamla och nya testamentet. Matteus, eller Levis hemstad, Kapernaum, låg vid Genesarets sjö i Galileen på Zebulons och Naftalis område. Det var en förhållandevis stor stad med 5 000 till 6 000 invånare. Högst upp på sluttningen låg de romerska militärbarackerna med garnison under befäl av en centurion. Och en bit därifrån, bortom de krokiga gatorna och den lilla hamnen, låg Betsaida, fiskarnas stad. När han blivit vuxen började han arbeta som publikan, det vill säga tullindrivare. Rätten att ta upp skatt och tull arrenderades till stor del ut till intresserade judar av den romerska ockupationsmakten. Efter att ha skrivit sitt kontrakt med de romerska myndigheterna hade tullindrivarna fria händer att driva in pengarna. Säkert hade även några fiskare vid namn Simon Petrus, Andreas, Jakob och Johannes, som alla bodde i Kapernaum, betalat tull på sina fångster här många gånger. Publikanerna betraktades som likvärdiga med hedningar, syndare och prostituerade, och de hade ungefär samma status i samhället som de spetälska. Dag efter dag satt Levi ändå där bakom sitt bord på tullkontoret i Kapernaum och såg hur föraktet lyste ur ögonen på de som var tvungna att betala sina avgifter på hans kontor. Men en dag på våren 28 gick en nyinflyttad man som väckt stor uppmärksamhet förbi. Många menade att mannen var en Guds profet. Levi hade hört att den här mannen, som heter Joshua, hade predikat i synagogan och även botat en man som var lam. Och nu kom han gående fram mot platsen där Levi satt. Alla förväntade sig att han skulle fördöma denna förrädare. Men det gjorde han inte. Istället sa han: följ mig. Och Levi lydde omedelbart. Han reste sig upp, lämnade sitt bord utanför tullhuset och följde med profeten från Nasaret. Evangeliet är skrivet till judiska läsare för att visa att Jeshua verkligen är den utlovade messias. Det har därför många referenser till gamla testamentet och börjar med det släkttavla som utgår från det judiska folkets stamfader Abraham. Matteus berättar om Jeshuas födelse utifrån Josefs perspektiv, medan Lukas har mer detaljer kring Miriams upplevelser. Matteus evangeliet innehåller 5 längre tal av Jeshua som alla avslutas med satsen: när Jesus hade avslutat detta tal. Se Matteus 7:28, 11:1, 13:53, 19:1 och 26:1. De 5 talen är: 1. Bergspredikan, kapitel 5-7. 2. Talet till de 12 som ska sändas ut, kapitel 10. 3. Talet i liknelser, kapitel 13. 4. Talet till församlingen, kapitel 18. 5. Talet om den sista tiden, kapitel 24-25. Skrivet omkring år 50-60 efter Kristus. En första hebreisk, arameisk version kan ha skrivits ner redan på 30-talet efter Kristus. Författare, lärjungen Matteus, han arbetade som tullindrivare för den romerska staten när Jeshua kallade honom. Se Matteus 9:9, 10 och 3.
I den här videon har vi använt oss av Svenska folkbibelns uppläsare. Och de flesta kommentarer är hämtade från Svenska kärnbibeln 2023 för att få en fullödig framställning av Matteus evangelium. Vi har också tagit oss friheten att använda mästarens judisk-hebreiska namn, Yeshua, i kommentarerna från Svenska kärnbibeln. Ett stort tack till de båda som gjort denna presentation möjlig. All ära till vår mästare, Yeshua Messias. Yeshua Messias släkttavla. Kapitel 1. Detta är berättelsen om Jesus Kristus, Davids son, Abrahams son. Matteus använder samma grekiska fras som den grekiska översättningen av Moseböckerna gör för det hebreiska ordet toledot. Detta ord används för att markera ett nytt stycke och en fortsatt historia i Första Moseboken. Se Första Moseboken 2:4, 5:1, 6:9, 10:1, 11:10 och så vidare. Ordet kopplar tydligt ihop detta evangelium med Guds stora frälsningsplan genom hela Bibeln. I den första versen summeras hur Yeshua uppfyller hela gamla testamentets förväntan på den Messias som skulle komma från kung Davids ätt. Släkttavlan utgår från Abraham, israeliternas fader, genom vilken alla folk på jorden ska välsignas. I den judiska kulturen står kvinnor högt. Det fanns kvinnliga domare och två böcker är uppkallade efter kvinnor. I släkttavlor är det dock ovanligt att deras namn står med. Se Första Moseboken 5, 11, 10 till 32. Det är anmärkningsvärt att Matteus väljer att lyfta fram just följande fem kvinnor. Tamar, som förklädde sig till prostituerad och fick barn med sin svärfar Juda. Se vers 3. Rahab, som gått till historien som sjökan Rahab. Se vers 5. Rut, som förlorade sin man i unga år. Se vers 5. Batsheba, som blev lurad in i en otrohetsaffär med David. Se vers 6. Miriam, som fick utstå lidande och förtal eftersom få trodde på jungfrufödsel. Se vers 16. Talet 5 står för nåd. Vilken nåd att det i Yeshuas mänskliga gener fanns människor som råkat ut för de värsta situationer man kan tänka sig. Abraham till David. Första delen har 14 led mellan Abraham och David. 30 namn nämns, inklusive upprepningar och sera. Se vers 3, som inte ingår i släktträdet. Av dessa är 27 män och 3 kvinnor. Abraham blir far till Isak, Isak till Jakob och Jakob till Juda och hans bröder. Juda blev far till Peres och Sera genom Tamar. Peres till Hesron, Hesron till Ram, Ram till Aminadab, Aminadab till Nashon, Nashon till Salmon. Salmon blev far till Boas genom Rahab. Boas till Obed genom Rut, Obed till Ishai och Ishai till kung David. Både David och kung är i bestämd form i grekiskan, vilket ger en extra betoning. Ordagrant: Daviden, kungen. David till fångenskapen. Andra delen har 14 led mellan Salomo och Jojakim. David nämns igen, men räknas inte som ett led. 30 namn nämns, inklusive upprepningen av David och Batshebas man, Uria, som inte ingår i släktträdet. Av dessa är 29 män och en kvinna.
David blir far till Salomo genom Urias hustru. Salomo blir far till Rehabiam. Rehabiam till Abia. Abia till Asa. Asa till Josafat. Josafat till Joram. Joram till Ussia. Här hoppar Matteus över tre led. Ahasia, Joas och Amasia. Se andra kungaboken 8:25, 12:1, 14:1. Ussia till Jotam, Jotam till Ahas, Ahas till Hiskia, Hiskia till Manasse, Manasse till Amon, Amon till Josia och Josia till Jekonja och hans bröder. Här hoppas Jojakim över. Se andra kungaboken 23:34. Vid den tid då folket fördes bort till Babylon. Från fångenskapen till Jeshua. Tredje delen har 14 led från Jojakim till Jeshua. Jojakim räknas både till denna och föregående uppräkning. 27 namn nämns, inklusive upprepning av Jojakim. Av dessa är 26 män och en kvinna. Efter bortförandet till Babylon blev Jekonja far till Shealtiel. Shealtiel till Zerubabel. Zerubabel till Abihud. Abihud till Eljakim. Eljakim till Asur. Asur till Sadok. Sadok till Jakim. Jakim till Elihud. Elihud till Eliasar. Eliasar till Mattan. Mattan till Jakob. Och Jakob till Josef, Marias man. Av henne föddes Jesus, som kallas Kristus. I grekiskan är Josef i bestämd form för att ge betoning. Maria är den grekiska formen av det arameiska namnet Mariam, från hebreiska Miriam. Här finns en fin koppling till det första förbundet och Mose, som fick undervisningen och budorden av Gud. Den kvinna som utväljs att föda Messias, som fullkomnar Toran, heter Miriam. Samma namn som Moses syster. Det var hon som vakade över att Mose blev räddad till livet. Se andra Moseboken 2, 4-10. Alltså blir det tillsammans 14 släktled från Abraham till David, 14 led från David till fångenskapen i Babylon och 14 led från fångenskapen i Babylon till Kristus. Den hebreiska kulturen som Matteus riktar sig till är förtjust i siffror och språklig symmetri. Att just talet 14 har valts kan bero på att det är 2 gånger talet 7. Som står för fullhet. 14 är också det hebreiska numeriska värdet på Davids namn. Se även Saltaren 27. I jämförelse med Lukas släkttavla, se Lukas 3:23-37, finns skillnader. Matteus hoppar ibland över några led för att få en litterär symmetri med 3 grupper med 14 generationer i varje grupp. Det grekiska ordet genao, som översätts födde, kan också betyda förfader och behöver inte betyda att sonen är i direkt nedstigande led. Andra skillnader är att Matteus startar med judarnas förfader Abraham och verkar relatera till Josefs släktskap med David. Lukas däremot går via Miriam hela vägen tillbaka till Adam och Eva för att betona att han är hela mänsklighetens frälsare. I nästa kapitel nämns Josef vid namn, medan Miriam refereras till som barnets mor. Messias är en transkribering av en grekisk översättning av hebreiska Masiach, som betyder dens mode. I de profetiska böckerna väntade man på Herrens smorde som skulle rädda Israels folk. Matteus vill visa att Jeshua är denne smordekung som har kommit.
Frälsarens födelse. Med Jesu Kristi födelse gick det till så. Hans mor Maria var trolovad med Josef. Men innan de hade varit tillsammans visade det sig att hon var havande genom den helige ande. Hennes man Josef var rättfärdig och ville inte dra skam över henne, och därför beslöt han att skilja sig från henne i hemlighet. Den judiska trolovningen var så bindande att det krävdes ett skilsmässobrev för att bryta den. Men när han funderade över detta, då visade sig en Herrens ängel för honom i en dröm och sa: Josef, Davids son, var inte rädd för att ta till dig Maria som din hustru, för barnet i henne har blivit till genom den helige ande. Hon ska föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus, för han ska frälsa sitt folk från deras synder. Genom trolovningen hade äktenskapet redan formellt ingåtts. Ängeln uppmanar Josef att inte tveka att fullborda äktenskapet framöver. Namnet Yeshua härstammar från namnet Joshua, som på hebreiska är sammansatt av Jehovah, Guds namn, som troligtvis kan uttalas Jave, och Hosea, som betyder en som frälser. Namnet Yeshua betyder bokstavligen Jave är frälsning, eller Jave räddar. Allt detta hände för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas. Se, jungfrun ska bli havande och föda en son, och man ska ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. När Josef vaknade upp ur sömnen gjorde han som Herrens ängel hade befallt och tog sin hustru till sig. Men han rörde henne inte förrän hon hade fött en son, och han gav honom namnet Jesus. Visa män från öst. Vår västerländska tideräkning utvecklades av munken Dionysius Exiguus i Rom år 525 efter Kristus. Innan dess hade man räknat tiden utifrån större händelser eller olika regenter. Det visade sig dock att han misstog sig med några år vad gäller Anno Domini, som betyder Herrens år på latin. Idag menar de flesta forskare att Messias födelse inträffade någon gång mellan 8 och 4 före Kristus. Kapitel 2. När Jesus var född i Betlehem i Judén på kung Herodes tid, då kom vise män från östern till Jerusalem och frågade: Var är judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och har kommit för att tillbe honom. Bibeln nämner inte hur många de vise männen var. Enligt den tidiga kyrkans tradition var det 12 förnäma män. Kanske judiska ättlingar till Daniel, som blev ledare över alla visa i Babylon. Se Daniel 2:48. De har också med sig tjänare och lastdjur, så det är en hel karavan som anländer till Jerusalem. Det har nu gått en tid sedan frälsarens födelse, och familjen bor i ett hus, antagligen i Betlehem. Se vers 11 som refererar till huset. De hade också varit i templet. Se Lukas 2:22-38. Enligt tredje Moseboken 12:2-4 skulle detta ske 40 dagar efter födseln. Om de vise männen färdats från Babylon var det en sträcka på cirka 100 mil. Men det kan ha varit det dubbla om det kom genom öknen från Persiska viken, vilket tog cirka 2-4 månader. Yeshua är åtminstone några månader gammal, antagligen omkring ett år när det kommer till honom. Detta kanske kan förklara varför Herodes lägger på ett extra år till den beräknade åldern. För att vara helt säker på att röja honom ur vägen dödar han alla barn under 2 års ålder.
Det är värt att notera att de vise männen inte frågade efter den nyfödde prinsen, vilket ju hade varit det naturliga om det fötts ett barn hos kung Herodes. De frågade efter kungen som har fötts. Ända från början var frälsaren kung. När kung Herodes fick höra det blev han förskräckt och hela Jerusalem med honom. Och han samlade folkets alla överste präster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade, i Betlehem i Judeen, för så är skrivet genom profeten. Du Betlehem i Judaland, du är alls inte minst bland judafurstar, för från dig ska utgå en furste som ska vara en herde för mitt folk Israel. Någon typ av fenomen inträffar på stjärnhimlen omkring Jesuas födelse. Detta gör att stjärntydare från öst beger sig till Judén. Stjärnan verkar försvinna för att på nytt visa sig sedan kommit fram till Betlehem. Se vers 9. Då kallade Herodes i hemlighet till sig de vise männen och frågade noga ut dem om tiden då stjärnan hade visat sig. Sen skickade han dem till Betlehem och sa, gå och sök noga efter barnet. När ni har funnit det, meddela då mig så att också jag kan komma och tillbe det. De lyssnade till kungen och gav sig iväg. Och stjärnan som de hade sett gå upp gick nu före dem tills den stannade över platsen där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av mycket stor glädje. Fenomenet var inte uppenbart för gemene man. Se vers 3-4. Inte heller hade stjärnan varit synlig hela tiden under den tidsperiod på omkring 2 år som omtalas. Se vers 9-16. Ett märkligt himlafenomen äger rum år 7 före Kristus. De 2 största himlakropparna Jupiter och Saturnus passerade väldigt nära varandra. Inte bara en gång utan 3 gånger samma år. 29.5, 29.11 och 6.12. En lertavla som hittats 5 mil norr om Babylon hänvisar till detta trippelfenomen som alltså var känt för babyloniska astronomer redan på 300-talet före Kristus. Planeterna möttes i stjärnbilden Fiskarna, ett tecken som var förknippat med just Judén. För stjärntydarna måste detta ha signalerat att något stort var på gång, att en kung skulle födas. Även under medeltiden pekade flera judiska rabbiner på detta tecken för Messias födelse. Denna stora konjunktion som senast var möjlig att beskåda år 2020 och dessförinnan 1226, 431 och 372 efter Kristus uppträder nästa gång år 2080. Kinesiska källor beskriver att man observerat en komet med framträdande svans år 12, 5 och 4 före Kristus. Den judiska historikern Josefus berättar att en komet, numera känd som Halley's komet, under flera dagar år 12 före Kristus stod stilla över staden Rom i samband med Marcus Agrippas död. En kometsvans kan just tyckas peka mot en speciell plats på jorden. Det finns även asiatiska astronomiska observationer av ett starkt och stillastående sken, en supernova, mellan 10:e i 3:e och 7:e i 4:e år 5 före Kristus. Även om det skulle finnas en naturlig förklaring till stjärnan som ledde fram till platsen där Messias föddes, så går det inte att bortse ifrån att allt detta var speciellt koordinerat av Gud själv. Han som utstrålar ljus och härlighet och precis som han ledde Israels folk fram och stannade över vissa platser. Se Andra Moseboken 13:22, Hesekiel 10:18. Så visar han nu vägen fram till sin älskade son.
och de gick in i huset och fick se barnet med Maria, dess mor. Då föll de ner och tillbad honom, och de öppnade sina skattkistor och bar fram gåvor till honom, guld, rökelse och myrra. Och sedan de i en dröm blivit varnade för att vända tillbaka till Herodes, tog de en annan väg hem till sitt land. När de vise männen hade rest iväg, då visade sig en Herrens ängel i en dröm för Josef och sa: "Stig upp och ta med dig barnet och dess mor och fly till Egypten. Stanna där tills jag säger till dig, för Herodes kommer att söka efter barnet för att döda det." Josef steg då upp och tog samma natt med sig barnet och dess mor och gav sig av till Egypten. Där stannade han tills Herodes hade dött, för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas: "Ut ur Egypten kallade jag min son." När Herodes insåg att han hade blivit lurad av de vise männen blev han ursinnig, och han lät döda alla pojkar i Betlehem och hela dess omgivning som var 2 år eller yngre. Detta enligt tiden som han noga tagit reda på av de vise männen. Då uppfylldes det som var sagt genom profeten Jeremia: "Ett skri hörs i Rama, gråt och bitter klagan. Rakel gråter över sina barn, och hon vägrar låta sig tröstas, för det finns inte mer." I Josuas uppräkning av städer var Betlehem så obetydlig att den inte ens nämndes. Se Josefus 18-19. Arkeologer uppskattar att Betlehem på Jeshuas tid hade omkring 300 invånare. Gjorda beräkningar utifrån uppskattningen av antalet födslar och barnadödlighet visar att det då var cirka 6 pojkar under 2 år i Betlehem med omnejd som berördes av dödsdomen. I jämförelse med andra händelser var denna inte någon som skulle noteras av samtida historiker. Det finns dock en utom biblisk referens. Den latinska författaren Macrobius skriver i sitt verk Saturnalia: "När kejsar Augustus hörde berättas hur Herodes hade dödat pojkarna under 2 år i Syrien och även låtit döda sin egen son, sa han: det är bättre att vara Herodes gris än hans son." Herodes var känd för sina stora byggnadsprojekt, av vilka Masada, Herodium, Caesarea och templet i Jerusalem är det mest framstående. Men han är också ökänd för sin misstänksamhet och grymhet. Han lät döda 3 av sina söner och till och med sin hustru Marianne. Den judiska historikern Josefus skriver att när Herodes låg på sin dödsbädd i Jeriko blev han orolig för att ingen skulle sörja honom. Han lät därför samla ihop alla inflytelserika judiska ledare i landet på Jerikos hästkapplöpningsbana och gav soldaterna order att döda alla där när han själv dog. På så vis ville han säkerställa att det blev landsorg vid hans död, även om det inte var för honom. Lyckligtvis avblåste hans syster Salome 1 denna galna order efter hans död. Ironiskt nog dog Herodes under den judiska glädjehögtiden Purim. Tillbaka till Israel och Nasaret. När Herodes var död, då visade sig en Herrens ängel i en dröm för Josef i Egypten och sa: "Stig upp och ta med dig barnet och dess mor och bege dig till Israels land, för de som ville ta barnets liv är döda." Herodes den store dog i Jeriko våren 4 före Kristus. Han blev 69 år gammal. Möjligen finns hans grav vid ett monument som hittades 2007 vid hans palats Herodium strax utanför Betlehem. Vid den här tiden var det många revolter och oroligheter i landet.
Men när han hörde att Arkelaus var kung över Judén efter sin far Herodes, vågade han inte bege sig dit. Och sedan han i en dröm blivit varnad för detta, drog han bort till Galileens område. Han bosatte sig i en stad som heter Nazaret, för att det som var sagt genom profeterna skulle uppfyllas, att Jesus skulle kallas Nazaré. Ett rotskott, telningen. Det hebreiska ordet för rotskott är netzer och finns i orden Nazaret och Nazaré. Se profetiorna i Jesaja 11:1, Jeremia 23:5, Zakaria 6:12. Nazaret i Galileen var både Josefs och Miriams hemstad. Se Lukas 1:26-27. Det blev ett naturligt val att bosätta sig där. Det lilla samhället uppskattas och haft endast omkring 300 invånare. Josef försörjde sig som hantverkare, ett yrke som han även lärde Yeshua. Se Matteus 13:55, Markus 6:3. Det grekiska ordet tekton, som ibland översätts snickare, är mer ett allmänt ord för hantverkare och även stenhuggare. I området fanns det gott om arbetstillfällen. Bara 6 kilometer från Nazaret låg den regionala huvudstaden Tsippori, som hade raserats i oroligheterna år 4 före Kristus och nu höll på att byggas upp igen. Även om frälsaren var född i Betlehem och i vuxen ålder flyttade till Kapernaum, så är det uppväxtårens hemstad som sammankopplas med hans namn. Yeshua från Nazaret och Nazaréen. Uppläsare är med tacksamt tillstånd av Svenska Folkbibeln, Sven Bergling, 2015. Kommentarer är hämtade med tacksamt tillstånd av Svenska Kärnbibelns nätversion, januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten Lars Borre Borås. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version av Matteus evangelium har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Matteus tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn Yeshua. Troende har fått ersätta kristna, eftersom Matteus själv aldrig kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre YouTube så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.